god dag allihopa, eller god eftermiddag kanske jag ska säga. Välkomna tillbaka till kanalen. Idag är vi i min skogssjö, eller snart är vi i, eller inte i, men förhoppningsvis på skogssjön i min lilla båt som ligger här. Och det är ösningsdags ska jag tala om innan vi drar ut. Och så här är det, jag kände, oj vad mycket betesfisk det är där ute. Jag tänker på det flera gånger när jag står och snackar så här, så står jag och kollar ut över sjön, så säger jag alltid så. Oj vad mycket betesfisk det är där ute. Men det är väldigt mycket betesfisk. Ingen idé jag vänder kameran för, ja ni kommer inte se ändå. Men, vad tänkte jag säga? Jo, min tanke med det här passet var att köra popper, för det har blåst storm alltså. Både igår och halva dagen idag. Men vinden kommer lugna sig helt nu på kvällen. Och min tanke var då att köra popper. Men det ska börja regna ganska mycket. Så vi får se, just nu är det väldigt, väldigt lätt dugg. Jag tror det kommer börja regna mer. Så vi får se hur det går med popper. Det funkar ju ändå trots att det är regn. Men ja, vi ser. Jag kommer köra popper. Jag tror det blir hetare till kvällen. Så jag kommer köra annat också. Men vi kan börja med lite popper och se om det ger något. Och sen kanske ja, gå över på lite chatterbait. Ja, skitsamma. Vi ser vad det blir. Men hur som helst, ett vanligt enkelt pass i min skogssjö idag. Men idag har jag faktiskt med mig mitt ekolod. Det brukar jag inte ha. Men jag tänker, det var över ett år sedan jag hade min ekolod. Det kan vara kul att se om botten har ändrat sig. Nej, men se vart kanske, om man åker över någon stimfisk. De kan ju förflytta sig. Det är inte alltid de står på samma ställe år efter år liksom. Så det är helt enkelt ja, kul att ta med ekolodet för en gångs skull. Vi får se om det ens funkar. Alltså batteriet, jag har inte ens underhållsladdat det sedan jag använde det sist. Jag laddar upp det fullt nu. Vi får se hur det funkar. Skitsamma, tråkigt. Men jag ska ösa båten som sagt. Se hur det ser ut. Den har till och med blåst ifrån sin plats här när det var storm. Men vi kör. Vi har, beroende på hur det regnar så har vi nog 4 timmar på oss som mest. Men börjar det verkligen ösa regnar och kan inte filma. Och det är inte kul att fiska då heller. Så vi får se. Vi hoppas regnet håller sig på en lagom nivå hela passet. Så kör vi. Häng på ute i skogsjön. Kör vi. Snart i alla fall. Och eftersom jag har sagt att det är popper. Alltså jag har velat göra ett popperpass. Tiden börjar rinna ut också. Det är ju, sommaren är typ slut. Vi börjar med en popper. Jag minns inte riktigt vad det här är. Är det striking eller striking? Alltså jag har ju bara 3 stycken. Jag har ju den här. Realis. Popper 64. Så har jag den här. Står ju ingen namn på. Så den ena vet jag är striking. Eller om det var Fox Ray. Jag kommer inte ihåg. Ja, jag kan skriva det här och vad det här är. Jag skriver det när jag visar dem helt enkelt. Så kör vi. Jag ser lite. Det är betesfisk och pita i alla fall. Så vi kör. Dra dit en popper. Av någon anledning, jag vet inte. Det är bara, jag har inte kört popper på väldigt länge. Körde det med Jocke i någon video för ett tag sedan. Eller för inte så alls så länge sedan. Men innan dess så var det väldigt länge jag körde popper. Och då vet jag, jag har ju aldrig gillat de här fjädrarna bak på poppers. Nu är det på 2 av de här och den jag kör med nu också. Men jag har alltid tyckt att jag fiskar bättre utan de fjädrarna. Dra ett väldigt nära gräset där. Ja, det var väldigt nära. Alltså, nej! Såg det blev lite så. Undrar om det är någon där bakom. Jag såg det blev så här. Vad heter det? Inte att det, ja, vad ska man säga? Jag såg att det blev något i vattnet. Inte att det var så tydligt liksom. Men det såg ut som det liksom bara hände något typ, bakom betet i vattnet. Oj. Kolla här. Vad är det? Baitfish. Under båten. Jag står på en platå på ungefär 5 meter. Jag står på 5,3 meter nu. Fiskar botten. Kastar ut lite djupare här.
Bara för att... Men jag kastar runt så ser vi om det händer något någonstans. Innan vi flyttar oss. Det är så varmt. Alltså det är kvavt. Nej, vi drar till ett hetare ställe. Hoppas jag. Står vi på, eller glider med vinden längs... Oj, det är ganska grunt här. Grundare än jag trodde. På 6,5 meter. Vi har den här... Ah, där satt han! Nej, han... Eller vad fan var det? Det måste ha varit fisk alltså. Ah, ja, det måste ha varit fisk som slog till oss. Åh. Oh. Men hur som? Står på... Oh, det är fisk på botten här också. Fan. Kanske skulle ankra här. Ni som har sett mig förut, ja, den här grynnan är längre dit. Så jag står ganska långt ut på den här. Jag brukar inte stå på det här stället där jag står nu. Faktiskt. Men det är kul att... Fisk på botten här. Om ni tycker att ni hör något i bakgrunden så är det min telefon. Jag streamar fotboll samtidigt. Kolla på Tottenham. Mot Everton. Man vill ju se Bergvall och Kulusevski. Så vi kör alltså chatterbait här då. Står nu på 6 meter. Det är ett stort, stort område här där det är kuperat där emellan. Som grundas 30 centimeter. Och den här grynnan som sträcker sig, det är ju mer en rygg. Som sträcker sig hitåt. Åh jäklar, jag får tappa. Snart av. Kör vi det här chatterbaitet väldigt sakta då. Det brukar jag ju... Vanligtvis gör det, men sommar vill de ju ibland ha riktigt fort. Där har jag huggit till. Har vi en liten firre på ett ordentligt hugg, men den känns pytteliten. Eller släppte han? Nej, han måste vara kvar. Jajamän. Så, då körde jag. Jag bara, herregud, han är skitstark. Körde jag... Sagt, körde väldigt sakta. Hög och fin, trots sin ringa längd, tycker vi om. Puss och kram, hej då. Nej, jag driver, jag vill tillbaka där stod. Kändes bra. Så, kör vi igen. Ja, men då fortsätter vi med chatter då i alla fall. Och kör långsamt. Kanonhugg var det, även fast fisken inte var stor. Står vi på 7 meter, hela botten här. Hela området är typ täckt med tjockt gräs. Typ, ja, tjockt gräs. Och där, en fin. Kan vara gädda. Troligtvis gädda. Känns som gädda. Har inte gjort något utfall direkt än. Ja, det här är gädda. Jaha. Här har vi. Jag har ingen håv med mig. Men det gör inget på den här. Den sitter rätt bra. Så. Storborre size på gäddan. Den har man ju gått på förut. Kände jag ganska snabbt att det var gädda. Det är liksom, det blir bara trögt liksom. Gäddorna, de bråkar ju ofta mer. Det var det sjukaste hugget jag har känt i år. Det var det sjukaste hugget jag har känt i år. Vilket jävla hugg. Det måste ha varit gädda i alla fall, men
Det var det sjukaste hugget jag har sett. Ah, min högra bröstmuskel. Perkele. Vilket hugg. Oh, jag blev lycklig av att hugget även fast till 95% var jag. Ah, tänk om det inte var det. Ah, vilket hugg. Ah, det var så hårt. Och så en blixt slog ner. Åh, oh, jäklar. Det var häftigt. Jag är inte ens ledsen att det inte fastnade. Jäklar i min låda. Där. Nej, men vad fan? Men så sker, vad hej eller vad nu är det barnprogram, nu ska vi se vad fan blir frit här fram. Eller lite fiskedrag och nu ska ni höra vad vi med lite fiskedrag kan göra. Stopp! Åh jävlar, den här var stor. Jädda. Jädda, så smög sig på. Lite tyngre. Åh, oh, jävlar, den känns ju skittung. Hallå? Jag har inte en suck. Vad är det här? Aj. Alltså min handled. Oj, oj, oj. Det här var ju spännande. Känns rätt skaplig den här alltså. Den här får ju komma upp nu. Det här ska bli kul att se. Inte ofta man får... Oj! Oh! Det måste... Ja, den är inte skitstor. Det här måste vara en av de största gäddorna jag har fått i sjön. Mm. Fått? Har inte fått upp henne. Ja, den ser fan fin ut alltså. Är trött? Så jag kan ta upp dig. Jag tror du planerar att sticka i alla fall en gång till. Typ nu. Så. Ja. Jag har nog fått kanske lite större, men den här var lite viktig också. Oh, måste ha varit runt 4 kilo kanske. Samma med den här gäddan som den förra. De smyger sig på. Och det är tacksamt, för de är ju mer precisionssäkra då. Klipper de inte tafs och sånt. Alltid, när jag kör chatterbait, jag blir alltid sån här. Hugger det så är det så här. Står man så, och så står man still med böjt spö. Och oftast, man märker rätt fort om det är borre. För då börjar den alltså stånka där. Knäcka direkt liksom. Men gädda, man vet inte. Fan, är det botten? Har jag gräs på nu? Eller är det någon gädda? Tottenham leder med 2-0 i alla fall. Mot Everton. Bergvall på bänken fortfarande. Oh! Frispark. Nära mål. Ja. Vi flyttar oss. Jag drar in det här kastet. Så flyttar vi oss ännu längre ner. Det blir lite grundare. Och då kommer vi närmare den här grynnan. Tänkte jag man kan köra lite popper också. Och prova det. Och sen bakom grynnan så blir det ju... Där är det 2-3 meter och gräs. Och där kan man också köra i stort sett var som helst. Tänker jag med popper. Det hade varit kul om vi fick lite action med popper. Med borre ska jag säga. Så, nu har vi flyttat oss 40 meter ungefär. Bara rakt ner. Så vi kommer närmare grynnan som är så här, sträcker sig där. Vi har en kant 20 meter dit. Vi står på 5 meter nu. Vi har en kant som sagt 20 meter dit som går ner till 10-11 meter. Och här är som en platå 4-5 meter djupt. Grundar upp mot grynnan här då. Så här kan vi kasta precis
360 grader, precis åt alla håll. Och vi har olika djup och bottenstruktur liksom. Vilket inte alltid är bra, för det betyder ju att fisken kan ju stå precis var som helst. Eller det är väl bra liksom, men det är ju svårt för oss fiskare. Berg, vad fan, det är 17 minuter kvar på matchen. Bergvall kvar på bänken. 4-0 tror jag väl nog. Eller vad säger jag, Tottenham? Ja, nu går Bergvall in. Ja, det där är inte Bergvall. Nej, men skit. Ja, Bergvall kom in. Där satt han! Nej, men en jädda igen, eller? Ja, det är det. Det var värst. Ja, de är på hugget. Alltså, jag har lite ont i min handled. Alltså, sen tidigare. Så att... Men jävlar. Kom igen. Här har vi. Oj. Vi provar en liten popper här då. Satan. Det känns ju som en borde. Nu känns han liten helt plötsligt. Åh, oh, det är en borde. Åh, oh, det, oh, det är en skitstor efter ju. Oh my god. Den här är fin. Ska jag så här. Åh. Oh, se där, ja. Åh, oh, den var skitfin den som var efter. Kolla vilken snygging. Oj, oj, oj. Ja, riktig going. Så nu får du gå tillbaka. Väldigt fin och god. Ser ut att må bra. Tack. Äntligen en borre. Och tog på den här. Så precis att fundera på om röd kjol är rätt färg idag. Det var den ju. Jag har ju på den andra färgen körde jag ju bara, jag kommer inte ihåg. Har du bara hugged. Men kul, fan, det var en ännu större bakom den där. Synd inte. Den kunde varit snabbare då. Vevade makalöst långsamt. Nej hörni, jag trodde det blir mer än så här. Det dog ut tvärt nu på kvällen. Sjön, ni ser ju hur sjön ligger. Alltså det är en vacker syn och det är jävligt härligt att vara här. Men det hade varit ännu härligare med fisk. Men hur som helst, jag är ändå nöjd. Fick två abborrar, varav den andra var väldigt fin. Alltså i formen och allting. Den vägde inte, vad kan den ha vägt? Den vägde nog kanske 800 eller något. Men, eller inte ens det, 700-800. Men det var väldigt fin i formen som sagt. Och det, jag gillar att se det, jag blir glad att se sånt. Så jag är ändå nöjd. Sen fick vi lite, det var roliga gäddor ändå måste jag säga. De var så starka så det var ändå kul med de spöböjen. Och ja, jag försökte ju med lite popper. Jag lovade ju, ja, jag lovade att jag skulle köra lite popper. Och det gjorde jag, men vi fick absolut ingenting på det. Men så är det ibland. Jag hoppas inte säsongen är slut för det. För jag vill verkligen köra ett sånt popperpass. Men det som brukar funka bäst då är ju såna här kvällar, fast om det är sol och vindstilla i stort sett. Ja, återigen, alltså fortfarande chatterbait. Jag tycker det finns ingenting som slår chatterbait på under den här perioden ända fram till, jag skulle säga in i oktober till och med. Det finns ju, då är det ju såklart Ned och jig och sånt funkar ju också. Men chatterbait,
Alltså från juni och fram till ja, lite in i oktober tycker jag funkar hur bra som helst. Och jag fiskar, det är nästan det jag fiskar mest ska jag säga under den här perioden. Så det funkade även idag, både gädda och borre. Allt tog jag på det, jag tror inte jag fick något på något annat. Så det är kul. Ja, vi drar väl hem. Skönt att få, fick jag 3,5 timmar ungefär att fiska. Inte den bästa utdelningen som sagt, men det är så ibland. Så vi sticker. Alltså jag skulle nästan bara kunna sitta här och andas in det här. Kolla vad vajert. Det är så jäkla härligt alltså. Och det är inte ens regn nu. De hade utlovat hur mycket regn som helst. Oh. Ja, det här lever man för, det kan jag tala om. Ah, ja, nog sagt att ni får ha en så god kväll. Ah, det beror ju på när jag släpper den här, men hur som helst, ni får ha det gött så länge i alla fall. Skitfiske på er. Och ja, tumma gärna upp videon om ni vill stötta mig i kanalen och sådana där saker. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så får ni ha det så gött. Skitfiske på er. Så hörs vi i min nästa, eller ses i min nästa vlogg. Ut och fiska med er nu. Ta stor fisk. Tja. Thank you.